mina damer och herrar, rackare och limla. Jag heter Linnea och nu är det dags för ett nytt avsnitt av It's a Gas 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 som ger dig ljudet av dagens modmusik från hela världen och mer. Mina damer och herrar, jag har den äran att presentera Lord Classic med låten The Sixties. The Sixties never died. My mother never cried.